Hej, välkomna till denna veckans avsnitt av Lär dig Lightroom. Mitt namn är Erik Bernsköld och denna vecka hade jag tänkt att visa ett litet trick när det gäller porträttbilder och redigera dem. Det är ett litet trick som kallas för negative clarity. Som ni kanske har märkt när jag har redigerat och har kommit till clarity eller klaritet under basic i redigeringsmodulen. Så går den här att dra både till höger som ökar klariteten som ni ser på bilden just nu. Men också till vänster. Och genom att dra det här till vänster så är det ett ganska snyggt sätt att släta ut till exempel hud. Men om man gör det här på hela bilden så ser den ganska tråkig ut till slut. Så att det som man kan kombinera det här med, det är justeringspenseln. Så om jag tar min justeringspensel här och ser till att jag nollställer det här, för jag har haft lite andra inställningar innan och jobbat med. Så tänkte jag nu att vi skulle använda endast clarity här och sätta den på minus. Vi ska se hur långt vi behöver gå. Just nu går jag till minus 100 bara så att jag verkligen ser var någonstans jag penslar. Så justerar jag storleken här lite efter behov. Jag gör detta med genom att scrolla på min mus. Genom att hålla inne shift kan jag också ändra om den ska vara mjuk eller hård. Jag börjar pensla här och man ser faktiskt redan förändringarna. De är ganska stora förändringar här. Och jag kan bara lite hyfsat snabbt här måla runt hela ansiktet. Det är ute efter bara en väldigt snabb redigering. Inte all. Hade det här varit riktigt hade jag spenderat lite mer tid på att få det här helt rätt. Men nu är det bara väldigt, väldigt snabbt. Och här är då en före och efter om jag använder den här lilla reglaget för att visa före efter. Om jag zoomar ut lite så kan man, kanske inte riktigt så mycket, men så kan man även se det här före och efter. Om man nu tycker det här är för mycket kan man ju alltid gå tillbaka in och minska ner på det. Och det man också kan göra är faktiskt lägga på ytterligare ett sånt här justeringslager. Så om jag trycker på ny här, ny mask, så kan jag faktiskt måla in en punkt till och jag kan gå över samma område igen med samma justering, clarity, i det här fallet också minus 100. Om jag har något ställe som jag verkligen vill skapa extremt slätt i det här fallet. Så om jag gör det här och går in så ser vi nu att nu har jag två justeringar. Så att det är alltså inte bara ett clarity utan två lagda helt på varandra. Och jag kan självklart, om jag inte är nöjd med en, vi ska se här är liksom före jag har lagt på den andra. Så den andra gör väldigt mycket och det gör att det nästan att ser helt orealistiskt ut. Så då kan jag bara trycka på min backspace-knapp för att ta bort det. Men genom att gå negativt i clarity så kan man alltså helt enkelt släta ut hud på ett väldigt smidigt och enkelt sätt. Beroende lite på hur hårt man gör det så ser det mer eller mindre realistiskt ut. Tack för att ni har tittat på denna veckas avsnitt av Lär dig Lightroom. Mitt namn är Erik Bernsköld. Vi ses nästa vecka igen. Hej då!